floden Ren. Och jag har kommit hit för att göra en resa. Längs en av de vackraste floddalarna i Europa. Där människor levt i tusentals år och lämnat mängder av historiska spår. Här är den del av den långa floden som man brukar kalla Rendalen. Floden Ren räknas som Europas 9:e längsta flod. Som börjar sin långa resa i Alperna vid den stora Bodensjön. Och sedan passerar städer som Basel, Strasbourg, Köln och Rotterdam. I alla tider har människan använt floden som transportväg. Och idag räknas Ren som en av de mest trafikerade i hela världen. Med mängder av pråmar på väg med last till sina många destinationer. År 2002 utnämndes den 65 kilometer långa sträckan mellan städerna Bingen och Koblenz till ett av Unescos världsarv. Den så kallade Rendalen, där floden sakta snirklar sig fram mellan bergen och där mängder av borgar och slott tillsammans med de många små städerna och vinodlingarna varit ett oemotståndligt resmål för turister i över 200 år och ett absolut måste att besöka för den som vill kalla sig världsarvsresenär. Floden bildades för mer än 2 miljoner år sedan och Rendalen har i sin tur formats av de många istider som svept in över Europa under de senaste 700 000 åren. De första människorna dök upp för redan 12 000 år sedan och för 2500 år sedan kom kelterna. Innan romarna runt år 0 påbörjade koloniseringen av området på den västra sidan av floden. Romarna tog med sig vinodlandets konst från Sydeuropa och idag breder vinodlingarna ut sig på snart sagt varenda ledig fläck längs sluttningarna mot floden eller i dalarna. Och säkert har du själv någon gång druckit ett glas vin från Mittelrhein eller någon av de näraliggande regionerna, Mosel, Rheinhessen eller Pfalz. Och man behöver heller inte åka långt för att hitta en glad vinhandlare som erbjuder sina produkter till hugade spekulanter. Givetvis med lite extra godsaker för att maximera erbjudandet. Under medeltiden föll makten över Rendalen samman i flera små riken. Och i de många grevedömena byggdes nu mängder av borgar på klipporna längs floden. Byggnader som liknade både franska och italienska borgar. Men också inspirerades av korsfararnas befästningar vid Medelhavet eller i det heliga landet. En av de mest framgångsrika borgbyggarna var grevarna Katzenelnbogen som kunde skryta med hela 4 borgar i Rendalen. En inflytelserik familj som både lyckades bli biskopar i Osnabrück och Münster, delta i korstågen och göra resor till Orienten. På de många borgarna väntar mängder av spännande historier om forna tiders maktkamper och intriger. Men också historier om förfall och svårigheterna att faktiskt hålla en borg levande genom generationerna. Idag har också flera av de nästan 40 borgarna mellan Bingen och Koblenz
blivit omgjorda till museum eller hotell. Så vill man uppleva en natt i lite medeltida stil är det bara att ringa och boka. Under 1800-talets första decennier började konstnärer, författare och poeter fly städerna för att ta sin tillflykt till naturen och till historien, som en motpol till städerna och den begynnande industrialismen. Rendalen blev nu en populär destination för tidens kända kulturpersoner, som exempelvis poeter som Friedrich Schlegel, Clemens Brentano, Ludwig Achim von Arnim och Lord Byron. Det romantiska Ren blev nu ett begrepp och snart började världens allra första turister komma för att besöka borgarna och bergen och för att ta en tur på floden. Framförallt var det den engelska överklassens utbildade ungdomar som på sina så kallade bildningsresor nu skulle se världen och på plats lära sig om historien. Ofta var det Italien som var slutmålet för resan. Men man tog gärna vägen över Rendalen för att betrakta det vackra landskapet och de historiska miljöerna. Och säkert också för att dela på en flaska vin. Eller 2. Turismen runt Ren utvecklades allt mer och mer. Och redan år 1816 hade de första ångbåtarna satts in i trafik. Och så har det fortsatt sedan dess. Varje sommar, då stora mängder turister kommer hit från hela världen. Men det är dags att börja resan på allvar. Och en bit öster om Rendalen finns regionens största stad, Mainz, som började sin historia som ett romerskt fort för mer än 2000 år sedan. Trots att Mainz drabbades hårt av bombningarna under andra världskriget finns här en hel del historiska platser bevarade. Och då inte minst den stora katedralen, som nu har över 1000 år på nacken. Året var 1009 när ärkebiskopen av Mainz, Willigis, som vid den här tiden även var ärkebiskop i hela det tysk-romerska riket, invigde katedralen. Men Willigis hade inte turen med sig den där dagen, för bara några timmar senare brann hela katedralen ner till grunden. Willigis beordrade omedelbart att en ny katedral skulle byggas. Och sedan den dagen har den stått kvar. I den stad som den gamla ärkebiskopen en gång ville se som den andra viktigaste staden i världen, efter Rom. Efter sin död begravdes Willigis i den näraliggande kyrkan Sankt Stefans. En kyrka som idag av en helt annan anledning blivit en stor turistattraktion. Hit kommer varje år över 200 000 turister för att se de berömda kyrkfönstren, skapade av konstnären Marc Chagall, där bilder från Gamla testamentet visar de många likheterna mellan kristna och judiska traditioner. Ett tysk-judiskt försoningsprojekt som Chagall, själv rysk jude, avslutade innan sin död år 1985 då han var 97 år gammal. Men efter 2 kyrkobesök kan det nog vara skönt att slå sig ner på det gamla torget för en kopp kaffe. Eller så kan man sådär i lite lagom takt strosa runt i stadens äldsta delar och fundera lite över gångna tider och hur livet egentligen kunde ha sett ut här i Mainz för en 2, 3 eller 400 år sedan. Men ingen resenär får lämna Mainz
utan att ha först bekantat sig med stadens store son, Johannes Gutenberg, som på 1400-talet uppfann den europeiska boktryckarkonsten. Lyckligt ovetande om att man redan då tryckt böcker på papper i Kina i över 1000 år. Men till skillnad från kineserna, som använde stora träblock, utvecklade Gutenberg den så kallade matrisgjutningen, som bestod av separata typer i metall som kunde sättas samman till ord och textrader. Däremot gick det mindre bra för Gutenberg med det ekonomiska, och hans affärskompanjoner drog honom inför rätta för utebliven vinst. Och den ruinerade och utskämde Gutenberg fick sedan fly undan sina fordringsägare till Nederländerna, där han sedan startade ett nytt tryckeri. Och av Gutenbergs berömda bibel från år 1455 finns idag 11 kompletta exemplar kvar, varav 2 här på museet i Mainz. Och det är självklart ovärderliga. Men det är dags att lämna Mainz för att utforska mer av Rendalens hemligheter. Och efter en tågresa 20 minuter västerut, där världsarvsområdet börjar, ligger den lilla staden Bingen, där en av de många båtarna ska ta med nedströms floden genom Rendalen. Bingen är en liten stad med en lång historia, och här har både kelter och romare bott, och så tidigt som på 300-talet fanns här en kristen befolkning. Idag lever Bingen vidare i högsta välmåga, som en liten stad med 25 000 invånare, där floden Nahe rinner ut i Ren och där stadens borg med namnet Klopp blickar ut över staden. Där borgen ligger idag sägs en gång ha funnits ett romerskt fort, där Nero Claudius Drusus, den inte helt okände fadern till den blivande romerske kejsaren Claudius, sägs ha bott. Och på medeltiden fanns här en stor borg som tillsammans med Ehrenfelsborg på motsatta sidan floden och det så kallade Råttornet mitt i floden utgjorde en gemensam försvarsanläggning på en strategisk position där man tog upp tull från båtar som skulle vidare på floden. Den nuvarande borgen Klopp byggdes på tidigt 1800-tal och fungerar idag som staden Bingens rådhus. Och efter en brant promenad upp för berget brukar man säga här i staden att om du är andfådd, ja då är du i rådhuset. Men för att hitta Bingens mest kända invånare genom tiderna får vi gå tillbaka till ett tidigt 1100-tal, där vi träffar en kvinna som var minst sagt mångsidig och som gått i historien som både abbedissa, mystiker och predikant. Hildegard från Bingen. Efter att ha vuxit upp i kloster började Hildegard att få visioner. Och från att som ung varit en tämligen blyg och tillbakadragen flicka blev hon nu en intellektuell och karismatisk kvinna som så småningom tog över klostret som abbedissa. När Hildegard fick sina visioner började hon skriva både dikter, poesi och musik. Och inte minst predikade hon kroppens välbefinnande genom att äta nyttig mat. Det sägs till exempel att hon en gång sagt att livsmedel skall och bör vara era läkemedel. Och än idag kan man hitta mängder av kokböcker i hennes namn. Och vill man pröva på någon av hennes gastronomiska kompositioner så rekommenderas speciellt hennes recept på dinkelbröd, som sägs vara speciellt bra för den som känner sig lite dyster. Men dyster kan man knappast känna sig när man har hela Rendalen framför sig. Så det är bara att ge sig ner till hamnen för att hoppa ombord på båten åt Koblenz.
Sehr geehrte Damen und Herren, in Kürze erreichen wir Sancoa, Station Sancoa. Sankt Goar är en av de många små städerna längs floden i Rendalen, där man nästan med en gång känner sig lite hemma och där man kan strosa runt och upptäcka någon liten butik eller en trevlig krog med stora portioner tysk mat. Staden Sankt Goar har fått sitt namn efter eremiten Goar, som på 600-talet slog sig ner här i en grotta. Och på 1100-talet var det grevarna Katzenelmbågen som tog över staden. Och då dröjde det heller inte länge förrän greve Dieter började bygga vad som skulle komma att bli den allra största borgen i hela Rendalen. Borgen Rheinfels. År 1794 erövrades borgen av franska trupper som senare sprängde den i bitar och lät över ett halvt millennium av historia slås i spillror. Sedan den dagen är borgen en av de mest imponerande ruinerna i hela Rendalen, där fantasin får fylla i luckorna medan man tar en promenad för att föreställa sig hur det här en gång kunde sett ut. Men även borgens ursprungliga ägare, greve Dieter av Katzenelmbågen, hade sina prövningar. Som när borgen under mitten på 1200-talet belägrades under hela 15 månader, men stod emot. Och efter den dagen betraktades borgen som ointaglig. I alla fall till fransmännen kom hit, 500 år senare. Men nu är det andra tider. Och den ointagliga borgen välkomnar nu sina gäster till både museum, restaurang och hotell. Tysk lyx och gästfrihet som den gamla eremiten Goar nog säkert skulle ha uppskattat. En bit nedströms hittar vi borgarna Sternberg och Liebenstein, som bjuder på ännu lite mera medeltida borghistoria. Här hittar vi berättelsen om de två bröderna Heinrich och Konrad, som båda förälskade sig i samma kvinna, den vackra Hildegard. Men Hildegard valde Konrad, och den besvikne Heinrich lät att bygga sin egen borg några 100 meter bort. Och sedan den dagen brukar man helt enkelt kalla de två borgarna för de fientliga bröderna, där Heinrich, Konrad och Hildegard från varsin borg kunde blicka ut över floddalen utan att komma allt för nära varandra. Men hela den här historien är inget annat än en legend från 1500-talet. Men precis då som nu så brukar ju alltid en bra historia sälja sig självt. Flodfärden går sakta mot sitt slut och förbi städer som Bopard, Braubach, Rennes och Lahnstein är det inte långt till världsarvsområdets norra gräns, där Ren möter floden Mosel vid staden Koblenz, vars namn betyder just de två som flödar samman.
Nästa morgon bjuder Koblenz på blandat väder och regnet hänger i luften, vilket kan vara ett bra tillfälle att ta sig ner till stadens äldsta delar och slinka in i den gamla Liebfrauenkirche för att lyssna till några viktiga ord från ovan. I en kyrka vars allra första historia går tillbaka till slutet på 300-talet. Eller också promenerar man ner till den så kallade Deutsches Eck, där floden Mosel rinner ut i Ren och där en stor staty av den gamla tyske kejsaren Wilhelm den första nu återstår på plats efter att en amerikansk artillerigranat sprängde originalstatyn i luften i slutet av andra världskriget. Men Koblenz har också en borg, eller rättare sagt en fästning, i kolossalformat och så pass stor att den räknas som den näst största fästningen i hela Europa. Och det bästa sättet att ta sig dit är med linbanan som snabbt tar en över floden på bara några minuter. Den stora fästningen Ehrenbreitstein har en lång historia och här har man lyckats spåra de allra första bosättningarna på den höga klippan till för över 6000 år sedan. Givetvis hade också romarna en fästning här och under den karolingiska tiden på 800- och 900-talen kom här att bli allt fler och fler bosättningar. Från mitten av 1100-talet fanns här en borg som tillhörde de mäktiga biskoparna i Trier och som här förvarade ovärdeliga skatter, som till exempel den heliga tunikan som självaste Jesus sägs ha burit innan han korsfästes. Dagens stora fort byggdes när renlandet tillföll Preussen, men när allt stod färdigt i slutet på 1800-talet hade den redan hunnit bli omodern och står idag kvar som en relik över en militär storhetstid. Egentligen borde världsarvsresan vara slut nu, här i Gamla stan i Koblenz. Men som alltid finns det mer att upptäcka runt hörnen. Och ingen vill ju missa de tyska vulkanerna som en gång formade landskapet här i Rendalen. Men alla kan ta det lugnt, för det var mer än 12 000 år sedan det var något utbrott här. Men den gången var det minst lika kraftigt som när vulkanen Pinatubo hade utbrott på Filippinerna år 1991. Idag finns spåren från det stora utbrottet som den gången utplånade allt liv i en radie på mer än 4 mil i form av kratersjön Lacher See, som idag är ett populärt utflyktsmål där man kan koppla av från storstädernas brus och ägna sig åt lite lantlig tysk sightseeing. Men lite här och där kan man fortfarande hitta spåren av den vulkaniska aktiviteten. Och runt om i Lacher See bubblar gasen fortfarande upp till ytan. Och i närheten av staden Andernach kan man hitta något så ovanligt som en tysk geyser, som visserligen fått lite hjälp på vägen när man i början av 1900-talet letade efter mineralvattenkällor och som av en ren händelse borrade sig ner mitt i den sprudlande vattenkaskaden. Geysern fungerar ungefär som en flaska kolsyrat vatten som skakas om var 90:e minut
och då korken så att säga går ur. Och eftersom det här är en kallvattengeyser så går det bra att ta ett smakprov av lite äkta kolsyrat mineralvatten. Men ingen resa till Rendalen får missa ett besök på borgen Els, som nog tar priset som den allra vackraste sagoborgen i hela regionen. Gömd i de djupa skogarna sydväst om Koblenz och så känd i Tyskland att den fanns med på de gamla 500 D-marksedlarna. Idag är borgen en stor turistattraktion med sin historia som börjar redan på 900-talet. Och på 1200- och 1300-talen byggdes den ut till vad den är idag. Och redan från allra första början tillhörde den grevarna Suelz, en familj som under 800 år haft förmånen av att njuta av en något ovanlig sommarstuga. Och är det någonstans man kan vänta sig att Rapunzel släpper ut sitt långa blonda hår från ett högt torn, så måste det väl helt enkelt vara här. Genom tiderna har mängder av resenärer färdats genom Rendalen och utforskat de små städerna, det vackra landskapet, naturen och kulturen. Av Unescos många världsarv är det heller inte många som omfattar en hel region. Så ett besök här gör bäst i att ta sin tid. Kanske för att vandra, cykla, åka på en flodfärd eller botanisera i mat och dryck. Så poeterna från 1800-talet hade nog inte så fel när de en gång flydde städerna för att söka inspiration vid den mäktiga floden. Så behöver du en liten paus eller plötsligt drabbas av en oemotståndlig dragning till medeltida borgar, så är det nog hit du ska resa.